har Thomas tagen på bar gärning 23 stycken toalettpappersrullar. Och som du kanske vet så saknas det 3589 toalettpappersrullar från Riksbankens valv. Så vem jobbar du med? Var är stöldgodset? Vi vet ju det, Thomas, att det är ett beroende som ligger bakom detta. Och att du har ett missbruksproblem. Och även att du har utfört brott av toapappersrelaterad natur tidigare. Så berätta nu, hur ligger det till? Jag kommer inte säga någonting. Kan skita det här nu. Jag har precis pratat med Riksbanken i telefon i typ en timme. Och alltså, vi har inte tid med det här. Så vi tar in honom i mötesrummet istället. Det finns inga övervakningskameror där inne. Vill du hålla eller vill du hälla? Sticker vi singla slant som vanligt. Tänker du berätta var fan resten av toarullarna är någonstans, eller? Berätta var dina kumpaner är någonstans. Var är resten av dina polare? Jävla svin. Thomas. Thomas, detta är din sista chans nu. Annars behöver vi ta det till en ny nivå. Eller dör jag. Håller du honom? Hold on.